Då är vi igång. Välkomna till NLLs webbinar om NEETs. Det är projektgrupperna, nätverksgrupperna från Åland, Färöarna och Grönland som samlas. Vi har haft tekniska bekymmer som ni har sett. Jag hoppas att ni förstår också allihopa. Jag ska försöka prata långsamt. Nästa slide, tack. Ja. Mitt namn är Bo Nygård och vi är 3 nätverksgrupper med ungefär 7 medlemmar på varje ö. Ungefär 20 deltar idag och som vi noterar så spelar det bilrekordet keynote speech och i plenum, men inte grupper. Vet du. Jag ska presentera programmet och sen ska vi låta vår koordinator Andra Karlsson presentera NRL alldeles kort. Nästa slide, tack. Så här ser då programmet ut och det är grönländsk tid. Så ni på Färöja sätter plus 2 timmar och på Åland så räknar vi 4 timmar till. Så ser vi att vi har spräckt vår schema, men vi ordnar upp det. Efter Antras presentation så blir det en kort presentation av oss 3 koordinater. John på Färöarna, jag på Åland och Lene på Grönland. Sedan ger vi tid för vår keynote speaker Rose Alexander. Sen blir det en kort paus och när vi kommer tillbaka så blir det då breakout rooms i 45 minuter. Och det kommer mera information om det. Och så samlas vi i plenum för en kort diskussion innan webbinariet är slut. Nästa slide, tack. Alldeles kort om projektet. Det handlar ju om NEETs på Åland, Grönland och Färöarna. Det leds och får budget från NLL. Och målet är att motivera unga vuxna att få in dem i utdannelse, utbildning, arbete och träning. Och också ge bättre förutsättningar för de som jobbar med vägledning inom olika sektorer. Och vi tänkte också våga oss på att presentera rekommendationer till våra politiker, våra policymakers. Tack, nästa. Och då ger jag ordet vår huvudkoordinator Andra Karlsson, varsågod. Tack så mycket och jag vill också sätta upp min presentation, men så jag gör det, jag vill säga bara Bo, ditt ljud knackar lite så kanske du kan checka medan vi tar den nästa slide. Och sen om jag ser på tidsschema så är ju min tid ute, men jag tänker ändå att det är viktigt att ha den nordiska kontext därför att 3 år, nu första året har gått i förberedelse, men minst 26 och 27, vi kommer att jobba i den nordiska kontext tillsammans med er. Syns min presentation okej nu? Ja. Så det är NLL, Nordiskt nätverk för livslång lärande, är ett nätverksorganisation under Nordiskt ministerråd och vår uppdrag är att stödja länder, regioner att utveckla sin strategi, policy och praxis. Och där som du också nämnde Bo, vi i det här insatsen vi förenar Grönland, Åland och Färöarna, var varje land kan utveckla sin egen praxis samtidigt som också delar erfarenheter. Och nu ska jag se om vi kommer till nästa. Kommer nästa slide fram, okej. Och det är Nordisk vision 2030 och den är redan aktuellt i Norden sedan 2019 och alla nordiska statsministrar då skrev under den vision. Vi har fått ny statsministrar i Norden men Nordisk ministerråd fortfarande jobbar efter den här vision och det är Nordisk ministerråds generalsekreterare speciellt som är vår högsta chef för oss alla i nordiskt samarbete som brinner för den här vision och har i 2004 haft ett genomlysning av framgångar och motgångar och därför infört nya
policyprogrammen på alla ministerrådsområden. Därför Karin Elleman har sagt vi gör det bra i Norden, men vi måste göra det bättre och vi måste ta större steg. Och därför har Nordisk ministerråd infört nya politiska prioriteringar för utbildning, för forskning, för miljö, för arbetsliv och som gäller för hela nordiska samarbetet. Det är också styrande för NLL och all verksamhet vi gör. Särskilt för oss och vårt område, och det kanske ni har redan hört i era länder, det är samarbetsprogram för utbildning, forskning och språk. Och det finns länk i min presentation som ni kommer att få. Ni kan se närmare på de här målsättningarna. Men särskilt viktigt för utbildning och forskning, det är tillgång till utbildning. Det är att alla ska få tillgång till utbildning av hög kvalitet, och det gäller också målgruppen för NEET-insatser. Det handlar också om ställning på arbetsmarknaden, vilken position man har och hur kan man utveckla sig i arbetsmarknaden. Igen, när vi pratar om NEET-insats, det handlar om att komma in i arbete eller utbildning och bli där, så det är också väldigt viktigt. Och en annan del som är viktigt för utbildning och forskningsprogram, det är också integrationsdelen. Det är många nyanlända yngre som också ska in i den nordiska arbetsmarknaden och utbildningssystem. Så det är väldigt, väldigt kort är den program för utbildning och forskning som gäller för 25 till 30, och allt vad NVL gör, men också den här insats för NEET-gruppen går under de här prioriteringar, och där har ni tillsammans valt att jobba med och för unga vuxna för att få dem i utbildning och arbete, men också särskilt fokusera på vägledare och deras roll, men också hur nationellt, lokalt kan vägledning tillsammans med andra aktörer och stakeholders och intressenter kan få tag på den här målgruppen. Och gällande för alla insatser som NLL gör, men där är det väldigt viktigt, det som är nummer 2, det är relevans, det är koppling till nationella eller regionala behov. Och därför ni som kommer från Grönland, Åland och Färöarna som kan den lokala förankringen är väldigt viktig för den här insatsen som våra koordinatorer jobbar med. Därför ni har den nationella och lokala kunskap, och de lösningar som ni ska diskutera tillsammans ska anpassas. Så ni skapar någonting tillsammans, men sen ska det vara relevant. Och där kommer NLL in med den andra punkt som är kunskap, som ger möjlighet att invitera externa experter som vill facilitera erfarenhetsutbyte mellan era länder, men också vill koppla till andra NLLs nätverk som jag vill inte gå in på, men Bo, Lena och John har väldigt bra kunskap på vilka andra nätverk vi har, vad kan vi hämta in vid behov och när behovet kommer. Och där har vi hur vi ser ut, för Bo sa vi har en NLL som organisation, och ni som NEET-gruppen, NEET-projektet kommer att jobba i den här delen. Det är ett nätverk bestående av 3 olika länder, olika sektorer av utbildning, olika intressenter. Så ni består av 3 olika nationella nätverksgrupper, och vi ska se till att det finns den erfarenhetsutbyte med hela den här delen, med resten av Norden. Och sen upp till er och se vilka resultat ni vill uppnå. Därför det som ministerrådet har gett oss möjlighet att samarbeta med, sagt vi ska komma med konkreta resultat, i alla fall fram mot slutet av 2027, som sen ska implementeras, som också du sa, att det kan bli policyrekommendationer, Bo nämnde, det vill vara analyser, det vill vara rapporter, det vill också vara mötesplatser var ni delar erfarenhet. Och sen kommer resultat tillbaka till nationellt, men också till Nordisk ministerråd. Om vi tycker att fram till 2027, vi har gjort allt, vi har nått det vi ska, så är det fint, så blir det kanske ett nytt insats, nytt projekt, men det kan också vara att i de där 2 åren, medan ni jobbar tillsammans, ni upptäcker nya vinklingar och problem, och så är det viktigt att det signaleras till de nordiska beslutsfattare, så vi får möjlighet att jobba vidare med livslång lärande. Så med det sagt, att NEET-insats är en viktig del, en del av det NLL jobbar med och vill jobba tillsammans med andra organisationer. Och för att synliggöra er och det ni gör och har också resultaten förmedlade ut, har vi skapat ett webbplats som ni har adress här, och där kommer ni fylla på med relevant material och insatser och artiklar som ni tillsammans bestämmer. Så där är vår roll att hjälpa och synliggöra och få ut den goda kunskap som ni gör. Så med det jag vill
säga att tiden är kort och jag vill avsluta min presentation och jag är superglad att vi lyckades att lösa att alla ni kom in. Och så ser fram emot att träffa er under de kommande 2 åren och jobba tillsammans och följa NEET-insatsen. Så då vill jag stoppa och dela min skärm och skicka ordet tillbaka till dig, Bo. Tack för det, Antra. Då går vi tillbaka till Lenes presentation och fortsätter programmet. Där kommer den. Ja, alldeles kort några ord om oss alla 3 koordinatorer. Och John från Färöarna är först ut. Varsågod. Ja, tack för det. Och välkommen till detta här första fälles möte i nätverket NEETS som omfattar intressenter från Färöarna, Grönland och Åland. Mitt namn är Jan Dalsgaard. Jag jobbar i undervisningsstyrelsen på Färöarna. Och så blev det spurt hvordan jag arbetar med NEETS i det dagliga. Jag är koordinator för validering här på Färöarna i undervisningsstyrelsen och livslang läring. Och därutöver så är jag landkoordinator för NLL-nätverket och också för den färöisk koordinator för NEETS-nätverket. Det är sådan här att validering, som på engelska kallas validation of prior learning, det är ett effektivt verktyg som ska hjälpa till att motivera vuxna och unga vuxna till att få en utdannelse och jobb. Och över året så går mitt arbete med NEETS ut på att bana vägen för kompetensutveckling och inklusion, var vi huvudsakligen ser på de tillbud som allerede existerar i vårt utdannelsessystem, men också prövar att finna fram till nya lösningar som ska göra det lättare för de unga och unga vuxna att kunna delta i utdannelse och lära och i arbetsmarknaden. Och angående NEETS-projektet som vi har fälles med Grönland och Åland här på Färöarna, så förväntar vi i förbindelse med projektet att få ett utbyte som vill styrka vår viten om NEETS-gruppen här på Färöarna speciellt, men också hvordan vi står i förhåll till de andra nordiska land och speciellt Grönland och Åland, för de olika förhåll vi har. På det området manglar vi en del statistik här på Färöarna, så det vill vi jobba med i den här perioden. De färöiska intressenter som vi har haft möte med och samtal möte med har också uttryckt och påvisat att det finns en viss stigmatisering av NEETS-gruppen. Så det vill vi också se närmare på. Och det är också ett uttryck om tätare samarbete om NEETS-spörsmålet på tvärs av sektorer i samfundet. Och så har vi huvudsakligen valt att sätta fokus på förebyggande insatser. Så vi är mycket spänt på att se hvordan detta första webbinar som vi håller kommer till att bana vägen för det vidare arbete som ska föregå, som vi startar upp nu och framöver i en period på 2 år nu från nu av. Så det var det som jag hade att säga, så jag giver ordet vidare till Bo. Tack. Nu fick Antra väldigt kort om tid, så det hon inte hann berätta, men som hon brukar säga, är att det finns en sån här policy att i nordiskt samarbete så ska man prata skandinavisk i första hand, och det är det vi försöker. Jag gjorde en kompromiss som min presentation här är på engelsk, men jag pratar svenska. Ja, jag är specialsakkunnig, special advisor, och har jobbat 6 år med det i 2 omgångar, och jobbar vid landskapsregeringen på Åland som är vårt ministerium. Jobbar på avdelningen för utbildning och kultur, och mitt ansvarsområde är högre utdannelse och forskning. Jag har varit på Åland i 40 år och har under de åren
alltid jobbat med utbildning. Allt från, måste jag tänka, barnehage till högre utdannelse. Och koordinator på Åland på 20% av min arbetstid, det har jag varit sedan början av 2025. Våra utmaningar är att vi har en lagstiftning som är omodern när det gäller ungdomar. Vi saknar en del verktyg för vägledning, till exempel ungdomsregister, så det är svårt att finna de som är NEETs. Och vi har ingen rätt, eller de som jobbar som vägledare har ingen rätt att arbeta med uppsökande verksamhet. Jag jobbar annars inte med NEET som målgrupp, men det området har alltid intresserat mig, ska jag säga. Och jag har också ansvar för en del lifelong learningsprojekt här på Åland. En annan utmaning är att den här arbetslöshetsprocenten för ungdomar 16 till 25 år är kanske vid första anblick inte så hög. Men det här är långtidsarbetslösa. För de äldre är det åtminstone 10%. Frågar man folk som arbetar med det dagligen så är det mera. Så vi har också som Färöarna lite problem med statistiken. Och det kom nya rapporter från vår statistikbyrå att arbetstillfällena de blir färre och arbetslösheten, den långtidsarbetslösheten, den ökar. Och mina förväntningar på projektet, det är förstås att minska antalet NEETs. Inte bara hos oss, men kan vi också hjälpa till hos Grönland och Färöarna, så är vi mycket glada för det. Och att vi ska dela och lära av varandra genom best practice och även också från de andra nordiska länderna. Tack. Då är det Lens tur. Ja, hej, jeg hedder Lene Andersen, og jeg sidder som NLL-koordinator i Grønland. Jeg arbejder hos noget, der hedder Aktrut, som er Grønlands vejledningsenhed, og som er placeret i Grønlands selvstyre under Departement for Uddannelse. Ja, jeg har boet i Grønland i 2 år, og jeg er uddannet folkeskolelærer, og så har jeg læst en kandidat i didaktik og matematik, og har læst noget vejledning. Ja. Jeg har altid været underviser, indtil jeg startede her i Aktrut, og har undervist på alle niveauer i uddannelsessystemet i Danmark, på folkeskole, efterskole, gymnasie, og jeg har også arbejdet på læreruddannelsen. Så det er sådan mit første job egentlig, hvor jeg sidder i og ikke har direkte kontakt til dem, jeg vejleder. Her i Grønland har vi haft et møde i gruppen, hvor vi snakkede om opsøgende vejledning, altså hvordan får vi fat i de unge mennesker, som er i NEET-gruppen, og nogle af dem kan man få fat i, og nogle kan være lidt svære at få fat i, og der er flere initiativer heroppe, der arbejder med den her gruppe og giver både noget faglig undervisning og noget praktisk projekter. Så dem skal man prøve at se, om kan man tale sammen måske. Så har vi også talt om, at der er stor frafald på erhvervsuddannelserne og i praktikker. Også på gymnasier, der er lavet sådan nogle flexforløb, hvor de unge mennesker kan starte, men der oplever man rigtig stort frafald. Jeg vil gerne prøve at kigge på det. Så har vi snakket om, at vi har jo meget mange mennesker i små bygder og i små samfund, og hvordan kan man opbygge noget samfundssind, talte vi også lidt om. Og så vil vi gerne prøve også at kigge på nogle af de her data fra de projekter, der allerede kører. Så vi skal bruge noget tid her i foråret på at snævre os ind og finde ud af, hvad gør vi så præcis. Der er mange steder, at kunne tage fat jo. Ja. Så vil jeg kort lige præsentere Rosie, som kommer på.
som er vores keynote speaker, og jeg var på et konference Nordnet i Island i oktober måned her 25, og der talte jeg med Rosie om vejledning, og hvordan man laver vejledning, når man er i et samfund med spredt og små samfund, eller byer og bygder. Og Rosie, hun var også inde og høre det oplæg, jeg skulle holde om vejledning i Grønland, og karriereguidance i Grønland. Og jeg kunne så høre der, hvordan hun havde interesse for præcis det her område med vejledning, karriereguidance, specielt på øer, og jeg tænkte, at hun ville passe rigtig godt til vores. Så jeg vil gerne give ordet videre til Rosie.